Det är ju lätt att känna sig som den här systembolaget-reklamen som är just nu, det här med att sälja, så att jag är lite den här säljaren som kommer in och visar så här och så här och så här ska vi göra, nu när vi ska konvertera i sociala medier. För att jag tror att det går och att det mycket handlar om att på något sätt ändra lite sitt arbetssätt i sociala medier. Och jag tror att många av er här idag är superbra på att ta fram bra innehåll för sociala medier och är, har riktigt bra närvaro. Men jag tänker ge några sex stycken tips på hur det här kan göras ännu bättre. Som Niklas sa så missade jag de här första tre åren då på sociala medierna. Jag har bara jobbat med det här sedan 2010, vilket nu någonstans är sju år. I normala fall så brukar jag utbilda kunder och studenter i det här på åtta veckor, så nu kör vi 15 minuter. Så jag tänker inte göra någon mer intro än, än så här. Men hur konverterar man då till sociala medier? Alltså i början, när jag började jobba med det här 2010, då engagerade vi oss i precis allt. Är det någon som känner igen den här sajten? Det här var någonting som eh, då på mitt första jobb byggde den första, eh, vi byggde den första communityn där man kunde liksom ladda in filmer, man kunde ansöka om att vara med i en reklamfilm. Folk gjorde det här. Hur, hur många av er brukar göra tävlingar i sociala medier idag? Inga gör tävlingar längre. Okay, men ungefär sägs här att man kan ju vara ganska nöjd ifall man får tio bidrag på en Instagram tävling någonstans med en väldigt låg tröskel för att delta. Här var det liksom tusentals bidrag som, som var med. Även på den här sajten så var det liksom, man fick liksom peka på vart man skulle logga in med Facebook och så, så liksom kunde man vara med och tävla. Jag tror att vi jobbade med den här kampanjen i fyr, 48 veckor eller något sånt där och liksom folk var med och engagerade sig. Eh, och försökte man göra Outreach till en influencer direkt med ett, en trisslott, så skrev de om en. Inte riktigt samma engagemang och få lätt att få dem att konvertera till att delta idag. För nu är det ju så att i de här sju åren så har så vi liksom blivit bortskämda med bra innehåll. Det är extremt svårt att få folk att överhuvudtaget bry sig eh, fortfarande just på grund av att vi är så bortskämda. Så att förstå sig på det här så behöver vi ju Ja, för det första också ta reda på vad det är, så här, vad är det vi gör när det inte syns i sociala medier. Vi är så vana att kunna mäta allt och se omnämningar och sånt. Och helt plötsligt pratar folk i dark social och vi kallas för dark followers. Så hur mäter vi det här? Och Hur driver vi konvertering då när vi inte riktigt vet vad vi får för respons? Så det gäller att förstå sig på det här med människor och tekniken och innehåll och algoritmen. Och jobba med det kontinuerligt. För att det handlar ju inte så ofta om att det här kärleken som för innehållet. Vi är duktiga på att skapa innehåll men hur kan vi få dem att vilja spendera tid? Man brukar ju säga att så här, sociala vad, vad vi varumärken tror om vad vi gör i sociala medier att om vi ställer en fråga, det har vi ju lärt oss, eller hur? Så säger kanske en e-handel så här. Vad tycker ni om den här tröjan som, som vi har gjort? Ja, men den var väl like, och kanske byt färg. Då är vi glada, vi får någon form av interaktion och någon säger bara haha. Men i verkligheten så är det ju så här att vi är ett enda stort chattrum där vi pratar med varandra och här på något sätt då, så kanske vi har tur ifall vi som varumärken kommer ut med vårt innehåll och får någon, får någon att reagera. Men nästa sekund är ju vi är helt bortblåst på vad, någon, vad, någon, vad, någon, vad några av våra kompisar gör. Eller om vi har liksom att posta oss själva och skryta om vår första 10-kilometersrunda. Eh, så hur jobbar vi med det här? Eh, när vi bara har 3 liksom sekunder på att få, få folks uppmärksamhet. 1,7 sekunder säger Facebook eller någonting sånt där. Så i det här flödet i det här bruset så har vi de här 3 sekunderna. Så det gäller ju att vi får det här att räknas när de här tre sekunderna räknas, när vi väl har kontakten med dem. Så hur gör vi det? Ja, eh, mitt, mitt första tips till er, det är ju att, jag tror jag ni säkert känner igen tidigare. men De flesta av i alla fall, mina kunder kommer och säger vi vill ha en så här superrolig film som alla ska lära sig det här syftet. Och så ska de också skratta åt det och de dela det i en enda post. Och hur lätt är det? Någon som har provat och fått liksom skriva någonting väldigt djupt. Det är väl ungefär som mondo filmen DNA-journey, som har någonstans lyckats att få folk att spendera tre, fyra, fem minuter och sen så ta ut sig av budskapet och också uppmärksamma avsändaren. Men i verkligheten är det ju inte så. Utan då behöver vi fundera på, okej, okay, men om vi har de här tre sekunderna, vad kan vi liksom göra då? Och då brukar jag ofta tänker på, okay, Men om jag har en kund som ska på något sätt ska resa till, ta en liksom resa till sin plats till konvertering, vad nu konvertering behöver inte vara ett köp, kanske en sign-up eller liksom att man ska ta åt sig av ett budskap, då vill vi på något sätt Kanske ett syfte kan vara att skapa, ge kunden en intuition av att de vill handla någonting. Hur kan vi skapa den reaktionen hos kunden? Eller handlar det om att liksom väcka uppmärksamhet? Bara liksom får de behöver inte reagera eller engagera sig, de behöver bara se det här. Och hur jobbar vi med den posten då? Det kanske bara handlar om att vi vill dela information när de på något sätt har, liksom får en intention att interagera med oss eller så kanske de vill ta att liksom hur gör vi, jobbar vi, vilket innehåll tar vi fram när vi tar beslut. Men att mappa ut den här resan för våra kunder och förstå att det krävs lite olika typer av poster i sociala medier beroende på vad det är vi jobbar med, det tror jag är liksom det första arbetet vi behöver göra för att liksom höja nivån på vad det är vi jobbar med med sociala medier. Och då kommer jag också komma till tips nummer två. Hur vet man ifall man gör rätt i det här? Då? Ja, då gäller det att sätta sig i det här kontrollrummet och få fullständig vet du, kontroll på sina kopior och vad är det man mäter. Och det är liksom, nästan den andra, ni känner säkert igen det här som jobbar med sociala medier också. Hur vet vi att vi lyckas egentligen? Och vad är det vi ska mäta egentligen? Och jag återkommer alltid till den här kära tratten. Okej, om jag vill attrahera någon i något första steg, vad är det jag ska mäta då? Vad kan jag mäta då? Om jag vill engagera, vad är det jag ska mäta då? Om jag på något sätt vill aktivera kunderna, vad är det jag mäter då? Och vad är det jag mäter om jag vill konvertera? Det här kan ju kanske skilja sig beroende på vad det är man jobbar med. Men på något sätt så finns det någon form att I början så kanske jag vill ha någon form av räckvidd. Sen så vill jag ha någon form av interaktion. Någon form av engagemang och sen någon form av klick. Det är liksom basic-stegen. Och sen då sätta sig och fundera, okej, okay, men vilka KPI är det vi mäter här då? Och också ställa dem till då de mål vi har. Och börjar vi mappa ut den här återigen, vad är det vi, vad är det vi vill uppnå i varje del och vad är det vi faktiskt kan mäta? Då kan vi börja fundera på, okej, okay, vad är det vi gör fel? Eller liksom var är vi gör rätt och var är vi gör fel? Och när man börjar titta på de allra olika aktiviteterna beroende på vart vi befinner oss och studerar här. Ja men vi kanske ser att vi konverterar dåligt. Okej, okay, men når vi tillräckligt många? Har vi tillräckligt hög räckvidd? Eller är det engagemanget så lågt så att vi får ingen räckvidd? Eftersom vi vet ju att ju mer folk engagerar sig ju mer kommer folk sprida saker. Eller är det någonstans att okay, men de saker vi gör för att klicka ut, att klicka ut från sajten är inte tillräckligt intressant för form att klicka? Och börjar vi studera det här, sitter vi i kontrollrummet och börjar mappa ut var är vi befinner oss någonstans, ja då kan vi se vilken typ av kanske, aktiviteter vi behöver fylla på med också. Så sätt er i kontrollrummet, mappa ut era kopier och fundera, ständigt kolla på hur ligger vi till i varje steg. Men sen för att kunna göra det här, då behöver vi ju samla de här interaktionerna som vi gör så att vi vet ifall folk gör rätt eller fel eller hur, hur vi jobbar med dem. Och det är här vi börjar kunna samla, samla data också. Får vi, någon, får vi någon form av klick, exponering, eh, någon form av inter, in, antydan att en användare är intresserad av vad det är vi har att göra, ja, då kommer vi kunna börja lära oss om det här också. Och det här jag tycker är det fina med sociala medier. Den här är inte alls helt vetenskapligt rätt. Jag är ingen grafiker så att jag får liksom försöka det liksom Powerpoint lär mig, ger mig. Men på något sätt så vill vi ju lära om våra kunder så att vi kan på något sätt i någon form av resa med dem minska vår budget och liksom få dem att återkontakta dem igen. Och det gör vi ju när vi börjar lära oss och se okay, vilka prioriter aktiviteter prioriterar vi då. Så därför, mitt allra bästa tips är att sitta och hamstra interaktioner. Fundera på vad är det vi kan få för interaktioner från den här aktiviteten, vad jag vill ha för data av den här aktiviteten så att jag kan lära mig om jag så att jag kan uppfylla vad jag vill göra härnäst. Vilket för mig in på tips nummer tre, där är att arbeta sekventiellt. Alltså alltid fundera på vad ska jag göra i nästa steg. Så den här posten, återigen ett syfte per post. Fundera på vad jag kan få för data av det. Och sen så fundera på men hur kan den här datan hjälpa mig i nästa steg. Också då tänka lite bakvänt. För att i normala fall så ser vi typ, om vi ska ha någon form av kampanjaktivitet eller redaktionell plan. Så ser vi att vi har liksom kritiska aktiviteter som vi ska ut med. Alltså vi kanske ska släppa en post om en, en nyhet, en produkt, så, så är det jättelätt att prata produkter. Men i ett första steg sen ska vi ha någon form av rabattkampanj och sen så är det, ska vi liksom få alla att liksom dela den här med sina vänner eller någonting. Och det är ju en grej. Men för att lyckas med de här aktiviteterna så kanske vi vill ha någon form av räckvidd eller engagemang redan på plats innan. Vi kanske vill ha massa eh, klick till sajten så vill göra retargeting. Och därför blir ju de här supportande aktiviteterna extra viktigt. Aktiviteter som vi kanske gör, kanske inte främsta siffret för att få dem att konvertera utan kanske mer för att samla de här interaktionerna så att vi kan återanvända dem sen. För det är ju också så att om vi tre, tre sekunder på oss då behöver vi ju dela upp de här budskapen också. Och säga saker under tiden medan vi berättar vår story för våra kunder så vi får, när vi får med dem på, på spåret. Och också kanske då inte bara fokusera på att de här köpa de här annonserna som klicka till sajt utan också fundera på vad, vart startar vår interaktion med våra, med våra kunder, var liksom börjar vår resa och hur, vad behöver vi göra där och också då kanske eh, vad behöver vi lägga upp för typer av målgrupper, vad vill vi samla in för data och vad får det kosta då? på hela resan, inte bara det där enda klicket. Jag jobbar mycket med e-handlare och de mäter ju nästan alltid, som, också som, lite som Niklas sa, SEO och sånt. De liksom vill fokusera på, men vad kostar det per klick in på sajten? Ja, men vad kostar hela resan? Fundera på det. Nummer fem är ju att mixa innehållet, återigen kopplat till ett syfte per post. Men man måste ju lära sig spela de här innehållskorten rätt. Rätt ofta tycker jag att vi fokuserar alldeles för mycket på att liksom göra de här posterna som liksom ska sprida sig så mycket. Men jag tror att mycket, alla poster behöver inte sprida sig jättemycket. Alla poster behöver inte ha det högsta engagemanget. Jag tycker lite att det kanske kan vara fel, eh, sätt att, vet du, fel mål att jobba mot. Men liksom fundera på hur mixar jag det här innehållet. För jag brukar tänka att det finns ju visst innehåll som kan vara väldigt så här direkt kommunicerande, kanske sånt som är väldigt konverterande som vi vet precis vad det är. Också kanske lite bekant. Eller så kan innehållet vara direkt, vet det, väldigt kreativt. Och ibland så är det jättebekant, vet att vi interagerar med sånt som vi känner igen oss i, eller så är det unikt vilket får oss att interagera med andra också. Och då det gäller det att om vi tittar på så här, okej, okay, är det produktinnehåll vi ska skapa, sånt som är väldigt bekant och direkt, så får dem att liksom klicka sig vidare. Eller kanske är det sådana här VIP-innehåll som kanske är lite mer utbildande, lite mer unikt, som de inte alltid ser, kanske driver högt engagemang. Eller är det liksom så här populär innehåll, alltså klassiska memes som vet vi bara likar på? Så här, Haha, vad roligt! Eller är det det här virala innehållet som är lite mer så här, det absolut unika och kreativa? Vilket vi, Jag tror att många av oss liksom gärna vill skapa det, men se till hela den här snurran av vad vi behöver skapa. Och jag brukar tänka också så här att alla oss har någonstans några så här rosa sneakers. Och jag ska berätta vad jag menar med rosa sneakers. Jag jobbade på ett ställe, en e-handel, med att driva organisk trafik och sköta sociala medier. Och min chef kom kanske en gång i veckan in till mig och sa ”Sara!” Varför har du inte lagt upp några, några bilder på några rosa Nike-skor? För att det var liksom vår grej för att driva engagemang och det var det som drev högst engagemang. Och Jag tror att vi alla som vi känner igen oss i det, att vi vet precis vilken post det är som, som liksom skapar den här extra boosten när vi lägger upp det. I våra privata flöden kanske det är en selfie medan någon en, en bild på ja, en byggnad inte alls är lika intressant. Men för att bygga hela storyn så behövs ju båda. Men ibland så behöver man veta vilka sina rosa sneakers är och spela ut dem bara för att liksom, boosta igång det hela. Så att det gäller att ha koll på vad det är. Kanske kan variera över tiden. Jag tror dock att rosa sneakers alltid kommer vara poppis isos på Instagram framförallt. Men fundera på vad det är. Men också återigen placera det här i den här tratten så att vi på något sätt vet vad det är vi vill för varje syfte och när vi behöver liksom då spela ut det i kundens köpresa också. Och fundera på vilka är då målgruppen för de här olika delarna också. Många modeller, men ni får gräva ner er i det här sen. Men, så Mitt sista tips är nyttja de här nya funktionerna. Alltså, vi försöker och försöker fundera på hur de här algoritmerna fungerar, eller hur? Eh, men jag tycker de här nätverken, plattformarna, är ganska öppna med det ändå, var det är de vill. För de visar ju ganska tydligt på vilka nya funktioner de ger oss. Så för att vårt innehåll på något sätt ska synas så vill vi ju ha de här algoritmerna som berättar liksom förstås på människor och algoritmer och vart vi befinner oss i det här universum som är jättesvårt för att det finns för mycket innehåll. Men den här den här maskinen då som tar det här beslutet åt oss går ju på lite olika saker. Ni vet, så de säger att det finns 1500 alternativ på vad som ska visas för oss på Facebook och det är 300 datapunkter som bestämmer det här. Och så känner, ni känner säkert till de här sakerna tidigare. Att det är så här, vad har vi för relationer, när, vilken timing, vilken typ av post är det här och så vidare. Men det bästa sättet tror jag är vad, viktigaste delen är vad de här plattformarna väljer att visas. Och det, jag tror att det beror på vilket typ av de här funktionerna hos plattformarna där vi använder Så, eh, Därför tycker jag det är inte är viktigt att bara kolla på vad det är vi gör idag, igår och idag utan faktiskt kolla på vad kommer de här funktionerna göra härnäst. Och Facebook till exempel just nu, ni har sagt sett den här botten, eller hur? De vill att vi ska bygga chattbotar. De säger det själva på alla offentliga talk, så att nu är det dags att bygga bottar. Ja, men börja testa någonting då. Jag har en kompis som testade det här, Facebooknörd, någon av er kanske känner igen det. Han driver en bolag som heter Adorable. Men Han liksom byggde den här botten ganska tidigt, så när man besöker sidan så poppar den upp. Och så säger den, hej vill du chatta med oss? Någon form av liksom standardsak som man kunde bygga ihop ganska lätt. Och det vi vill mest av allt är att synas i flödet. Det finns ett bättre ställe att synas på än i flödet. Vet ni, kan ni tänka vad det är? Ja, det är ju notifications, eller hur? Så den här botten gav mig tillåt, gav den här då sidan tillåtelse att uh, synas. Så så jag tycker att det är en liten ganska tydlig indikation på Så Efter jag hade satt den här botten fick jag notifications av den. Kanske inte att Facebook kommer tillåta det hela tiden. Men när någonting är nytt då kan man testa sådana här saker. Min favoritfunktion på sociala medier just nu det är Insta Stories eh, och de här eh, sakerna. Och eh, om det är nu så att interaktioner är vad som gör att vi liksom, och stärker, och visar på en stärkt relation till sociala medier så är det så att de här plupparna som, som vi har här, när, de, när vi börjar liksom synas där och gå in på dem, ja, det är ju en väldigt tydlig interaktion på Engage, att vi har en relation med varandra. Så när vi börjar liksom jobba med de här nya, det är såklart att vi visar på att hej, vi är, vi är kompisar och också då kanske syns högret i flödet också. För alla de här funktionerna hänger ju ihop. Så fundera på hur ni kan nyttja dem och var inte rädda för dem utan bara experimentera för det är det som är så härligt. När vi är där, det är då vi kan experimentera. Sen kan vi gå till vårt tråkiga Instagramflöde och publicera jättesnygga bilder sen. Men här har vi möjlighet att leka med dem. Så mina sex tips, och också grupper, förlåt, grupper är ju någonting som Facebook släpper. Har ni inte släppt en Facebookgrupp till er sida än, så gör det. För att det här är någon plats där Facebook låter oss att vara, kommunicera med varandra organiskt också. Så sex tips, ett syfte per post. Håll koll på alla, era kopior er sitt sätt är där i kontrollrummet och börja kontrollera dem. Samla alltid på interaktioner och lär er av den data ni får av dem så att ni kan på något sätt fundera på hur kan vi använda det här i nästa steg. Arbeta sekventiellt, alltså alltid jag gör den här men det är inte en isolerad aktivitet utan det är någonting som ska hända efter den också. Mixa innehållet, inte bara rosa sneakers eller så här, det unika kreativa utan tråkiga poster behövs också i olika syften. Och framförallt testa de här nya funktionerna också. Det var allt jag hade. Tack!